då börjar vi vår resa mot Vastasjön. Vi ska ju fiska regnbågslax idag. Jag och Jocke ska försöka en gång till. Förra året hade vi inte någon direkt större lycka, kan man, får man väl säga. Men i år hoppas vi på att vi kan få något. Vädret ser ju rätt okej ut i år. Det regnar inte i alla fall som det gjorde förra året. Det ska vara lite molnigt och soligt på dagen där. Så vi börjar resan. Om några timmar är vi framme, kan man säga. Max 2 timmar. Nu är vi framme. Nu har vi tagit en bra plats i år, hoppas vi. Jag har just fått information om att de har slängt i 50 kilo fisk igår här i sjön. Som vi får fånga. Det är rätt häftigt. Vi har med oss räkor och lite annat bete. Jocke här, storfiskaren, ska fånga något. Kanske. Sjögräs. Det kan ju bara bli bättre än förra året. Då fick vi bara in, va? Eller rättare sagt, Jocke fick en. Jag vet inte, fick jag en liten abborre? Jag kommer inte ihåg. Nej. Ja. Här har vi den hoven. Se om vi kan fånga något med den. Så det sitter fint. Och där har vi räkor. Norska räkor. Det finns väl. Det är bara norska överallt. Så vi hämtar räkorna. Här börjar redan komma folk här. Andra fiskare som är intresserade. Nu har vi räkorna. Jocke har laddat på med sitt spö. Det droppar i nacken. Det borde klarna upp. Jag har en redo för första kastet. Ligger lugnt här. Folk börjar förbereda sig. Kommer runt, sprider ut sig runt sjön. Det gick ju bra att fånga fisk med håven i alla fall. Fin håv. Aj skit, han ska ta den du. Oh, han hoppade ju. Han släppte nog. Ja, han hoppade upp då. Hade ett hugg på. Den var inte så stor, va? Det såg ut som den var bara så. Eller är han på? Okej, Jocke har en fisk. Jag står här med hans brossa, så jag kan inte ha spöat, men vi filmar nu. Här har vi en fisk på ingång. Nej, inte så stor. Är det någon gräns på vad man får ta upp, eller? Nej. Det är vikten. Vi fick ju många. Nej, där med. Ta upp. Släng upp den på. Nu är det dubbelhugg. Kom igen, Jocke! Måste vi ha tången? Kan jag få tången innan du kastar ut? Ja. Thank you.
filma, ja. Jag vet inte. Vill du ha hem fisk? Don't do this at home. Oh! Jo, hoppar. Ja. Tweed fishing hoven levererar. Grattis Uke. Nej, nu får det vara nog. Nu är det den här som gäller. Det ska visst finnas abborre här med, sägs det. Hur stora är det, vet jag inte. Har du fått något än? Nej, det har jag inte fått. Ah. Det var en abborre efter där, det var ju häftigt. Ja. En abborre var efter där. Jag ser den där. Kom igen, ta den nu då. Han står där och tittar på draget. Jag vet inte om de hugger på såna här wobbler, men kanske finns en abborre eller två. Det kan vara rätt grunt här, skitigt. Här var ingen hit. Åh, fisk! Jag levererar på den bobblen med. Savage gear. Liten bobbla där. Ah, ta lugnt. Abbor killer wobblen funkar på regnbågslax också. Den sitter bra, jag har ingen tång med mig. Fin. Häftigt.
riktigt. Två stycken idag. Det är värt resan. Jag har tänt grillen här. Hur går det? Jag kan inte motstå dem. Ingen kan motstå den här. Vobblen. Ja, där borta vi där jag stod sist. Släppte några. Tråkigt. Hela kroken försvann. Här får han bakläxa, Jocke. Men alltså, biter de av linan eller? Ja, det var av och bit upp. Titta på hur linan ser ut i slutet. Där är den krullig. Är lite pytteböjd. Ja, de har gått upp i knuten då. Ja. Ja. Varför har du ingen krok på din lina? Har du tagit upp den eller? Ja, det högg som bara den och sen när jag kom upp så var det ingen krok på. Va? Ja. Kika på den. Det var ett grymt hugg så började jag veva och sen så släppte den. Jaha, det. Regnbågen på.
får köra lite som trött. Där satt den andra på den här wobblen. Det är lite skabet, jag har ingen hår, men... Jag blev som en vild, jag hoppade nästan i. Igen. Jag har åkat en timme ut. Det är direkt på kastet. Måste ju varit något annat. Åh. Kastet. Tre kast, två fiskar. Okej, jag vet inte, tala mig här.
Stycken på den här vändan. En stor, rätt stor faktiskt. Jag rensar dem där då. Hur går det? Och en abborre med. Ja. En abborre också som jag slängde i. Det behövs bara ett drag. Ja. Jag måste ta en banan med när man fiskar. Du som har fått mest fisk. Skicka det till Alex. Ja. Här Alex, det är till dig. En banan. Ah. Man kan inte filma sig själv med den här. Tyvärr.
det är dags att avsluta här. Vi har haft en fin fiskedag. Vi fick totalt 7 stycken regnbågslaxar. Så i år var det faktiskt styckat här, måste vi säga. Fin natur, fick frisk luft och fisk. Tack för att ni har kollat på lilla klippet och kanske vi ses nästa år igen. Och då kanske vi får ännu mer fisk. Kan ju bara bli bättre, känns det som. Så, hej då, vi ses.